Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jürgens heter jag. Idag är det bara 6 dagar kvar till jag fyller 35. Det är helt otroligt alltså. I slutet utav den här vloggen så kommer jag och visa hur ni kan göra om ni vill skicka in en födelsedagsvideo till mig. Där ni säger typ grattis eller någonting sånt där. Jag har gjort det tidigare år och ja, jag tycker att det har funkat bra. Det har varit roligt och det är så här, alltid roligt att få massa videos. Så ni har en chans att liksom synas på min vlogg också om ni känner för det. Det är helt valfritt. Jag tvingar dig inte. Idag så tänkte jag prata om den här bilden. Ni som inte har hängt med på det här, eller ni som inte har sett den här bilden förut, det är alltså Hammarbys fotbollslag och Djurgårdens fotbollslag som på någon konstig vändning håller om varandra när de tar kort. Tjena! De står typ varannan alltså och håller i motståndarlaget. Kramar om. Fan vad hemskt! Fy fan! Det är fan kaos! Hur fan kan de göra så här? Hur fan kan de visa kärlek mot varandra? Pussi, pussi, puss! De är ju fiender! Alltså allvarligt, jag hoppas att det bara är Aftonbladet som har blåst upp det här så stort så att det inte är... Alltså, fy fan vad löjligt. I alla fall, efter den här bilden var tagen så kom den ut på sociala medier. Och det var tydligen ramaskri bland de här två lagens, fans. De tyckte det var dåligt, de skulle riva biljetterna till matcherna. De skulle, fy fan vad dåligt det var kaos, fy 17. Hur kan man stå och krama om en... fiende? Hur kan man stå och krama om en motståndare? Hur är det möjligt? Vad de inte tänker på är väl att de tar i hand innan varje match ska börja och liksom byter vimplar och grejer, eller? Gör man inte det? Det är ju också fruktansvärt! Alltså jag kan tycka så här, jag är ingen fotbollsfan. Alltså jag kollar inte på fotboll överhuvudtaget. Jag har spelat fotboll förut, jag har spelat hockey förut. Jag kollar inte på något av det, jag har ingen favoritlag eller någonting sånt. Så att det är ingen idé att fråga, vad hänger du på? Jag hänger inte på någonting, eller på något lag så. Men ändå så kan jag ju naturligtvis ha en åsikt om fans och så. Och jag menar, jag tycker det är helt okej och jag tycker liksom det, varför ska man inte heja på sitt lag som man hejar på? Varför kan man inte vara helt manisk som vissa är på sitt lag? De tatuerar in sin lagflagga på bröstet eller på nästippen eller kanske på ögonlocket. Eller ja, de skriker sitt lags när de vinner så att glasen går sönder på restaurangen de sitter på. Jag tycker att det är helt okej. Men jag tycker däremot att varför ska man behöva hata på det andra laget och på det andra lagets fans? Jag menar, nu kommer vi här till vad heter det, människosyn igen. Jag menar, alla är vi människor, alla är vi lika. Alltså, jag har aldrig förstått det här med fotbollshuliganism. Att man ska liksom huliganer, att man ska liksom slåss och man ska kämpa för sin flagga. Det låter lite mer vettigt om du är med i svenska försvaret till exempel och vi blir anfallna och våra rättigheter tas bort. Vi blir fångade i vårt eget land eller vad som helst. Att det kommer en fiendetrupp och skjuter ihjäl oss och ska försöka göra vårt land till deras. Då kanske man kan förstå om man blir förbannad på dem och liksom ska försöka försvara sig och så. Jag menar, det är helt självklart. Men jag menar, om mitt lag förlorar en fotbollsmatch mot ett annat lag, ja, vad fan förlorar jag för rättigheter då? Okej, fine. Mitt lag kanske inte vann den här säsongen, men får vi se till att vinna nästa säsong då? Jag menar, så farligt är det inte. Varför ska vi hata så jävla mycket när det gäller fotboll? Och det värsta utav allt, det var, som sagt, jag vet inte hur mycket Aftonbladet har blåst upp där, för det här låter så jävla löjligt. Men det värsta utav allt, det var att en utav de här ledarna, jag kommer inte ihåg om det var för Hammarby eller om det var för Djurgården, han blev intervjuad där och sa att ja, men den här kortet tog vi för internt bruk för att vi skulle liksom, när vi snackade om värdegrunder och hur vi ska behandla andra och liksom ha ett sånt material för internt bruk. Det var ju inte så himla bra att det kom ut på sociala medier så att fansen kunde se det. Men vad spelar det för roll? Vad är det för jävla signal du sänder när du säger att ja, det är för internt bruk, men visst ingen annan ska se det när det handlar om en värdegrund? Det är väl för 17 bra att det går ut dit. Om någon har någonting emot det så är ju de som är... Hallå, herregud, vi ska älska, inte hata. Jag menar, det är väl bara bra att vi ser att våra spelare, fotbollsspelare, är liksom bra människor, bra förebilder. Vill vi verkligen ha förebilder som liksom, ja, du är AIK-are, eller du är Djurgårdare, spotta på dem. Det är väl inte sådana spelare vi vill ha och liksom för våra
ungdomar och sånt växa upp med. Vi vill väl för 17 ha ett bra samhälle, ingen jävla kaossamhälle när folk springer runt och hatar på varandra. Skärpning för fan. Oj, oj, oj. Nej. Har du så bra, några kan tänka mig. Oj, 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 vad tiden går fort. På lördag så fyller jag år igen. Tidigare år så har du kunnat skicka in födelsedagshälsningar, små videofilmer där du säger grattis eller ha en bra dag eller något liknande. Det kan du göra även i år. Ta och titta på skärmen så ser du hur du skickar in din födelsedagshälsning. Så kanske du kommer med i vloggen. Vi ses!